Det här var ett antal pressklipp som handlar om människor som har hamnat i dålig dagar eller fått ta en konsekvens av att de använt sociala medier på arbetstid. Vad var den röda tråden mellan de här? Har ni sett det? De fick sparken. Vilken arbetsgivare hade de? Okej, en lite ledande fråga då. Hade de en kommunal arbetsgivare? Nej, det hade de inte. Ingen av de här personerna och det som har hängts ut i media, så som jag har sett på dem i alla fall, har det handlat om att man har haft en kommunal arbetsgivare. Och det är där lite som vi ska diskutera idag då. Vad blir skillnaden vid användandet av sociala medier för oss som offentliga arbetsgivare? För att i de här fallen, till exempel om man kritiserar sin arbetsgivare, just i kommunal sektor, alla har rätt att kritisera det allmänna. Och därför så blir ju lojalitetskriteriet i varje enskild anställningsavtal inte lika gällande för oss i kommunal sektor som i privat sektor.